Hur gammal när är det nu? Det är 2 år, så vill 2 år sommar. Har du väl landet med mig? Ja, det är en 60 år sedan jag kom med. Men din är så vuxen upp, fötter och vuxen upp i lampa. Ja, fötter är det inte lampa. Det är fötter när jag ska. Det var såna till att mamma och tant jag ska här som ung. Ja. Så. Och det är Egyptus så Norrskars. Ja, väl. Och det var nog 8 år att skär i ett det var Egypt. Rojliga 8 år. Ja. Ett det var Egypt. Men pappa det är värst ur lampa. Han var en lampa, ja. Och han var 8 år. Så. Ja. Så här var det fötter och ta det var åt gott och han för att vara så på lite lampor. Ja. Och ta byggde han i lampan. Kvärt är du husen att jag tycker lampa? Det kallade en ger. Så. Det kallade en ger, ja. Hur näg hus var i lampa ta? 6 hus. Det var troj bandehus och troj som inte var band. Använder trädmän som man säger. Ja. Det första huset här, det var stående kooperationen. Det kallade vi ut kinn. Det var inte band det hus. No. Och så var det 3 bandehus, det var det här hemma. Det var Bönsmåtsen, det var det nyaste. Och så var det Klam, och så var det Jan Magnus farbror. Ja. Och så var det 2 år i hus, det var in till Ockon. Och det var i Djärnum. Och hit stod bort i det och det var flöten, det kallade jag flöten. Så. Ja. Men din pappa det han var så böndason. Han var böndason, han var näst äldst. Ja. Ja. Var det en syskon? Det var 15. Och det var att ta 8 dagar som ung, det hade jag varit, det var en jänta. Ja. Jag hade varit en 12 år. Så jag laffade sjuk. No. Ja. Och så tog jag laffade sjukan ut. Ja. Och henne syskon nu? Det var det forskjelliga rätter, ja. Det var det trutsa fastna mina gifta några klagsår. Och jag var gift i 8 år så var det 4. Och en var utgift, hon bor några klagsår. Så hon hade några klags. Ja. Så var det 4, så var det 5. Och ända som dag så var det 6. Och så var ungifte lampa, det var den äldsta. Hon är den äldsta pastor. Så. Ja. Hon var den äldsta av jäntorna. Så var det tjej. Och 2 var gifta i Eldvik. No. Hon var Karen och hon var Huja. Huja var den äldre. Karen var yngre. Ja. Ja. Och det var fastrannar. Och det var 6 båtar. Så. Var det här aldrig i lampa? Nej. Römligt han som var böntig och pappa det här var så Det var bara en lampa, ja. Så var det en som hade Joak och han var skåmakare. Han var lampöjsen. Ja. Eller så var han en tujehavn. Man kom 8 lampor. Så. Ja. Han arbetade som skåmakare i havn? Skåmakare, ja. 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 I havn, ja. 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 Och så var en giften och klagsvård. Han var giften, han hade han var näst yngst. Och en var Rydvåg. Och så var det nästan. Han var en av de första som satt snid i Rydvågar. Ja. Så var det den yngste farbror till Han hade Olav. No. Han gifte till soldater. No. Vi hade bondadotter här soldater. Vi hade en gären, en lampagär. No, en lampagär var soldat vid En det? lampagär var soldater. Jag tänkte, hur var det? Det var den fjärde gären. Så. Han bonden bor ju i soldater. Ja. Ja. Så.
Jag var ung och ta han är Peter Veja kallar Peter Veja. Ja. Han är gärna soldater jag var ung. Så. Ja. Och en lampa på inte vara träton och så var här jag bort i helt. Och i mitten två lampabandor och hesen nixbolsmossen och Peter Veja. Tar var tillsammans, tar det hemma på. Tin och lampa allt koksa. Ja, det är allt. Vi så nog natoj. Nej. Men så nu pappderar och så tre män. Här så finns ju tre av koksen. Ja. Ja väl. Tre av koksen. Jo. Ja. Det fint. Ja, nu skulle vi hålla sin till själva. Till hur tror jag det ut. Ja, jag var små dronk och det är vilket. Hvordan nekve badar og ut fra lampa ta? Det var någonting över två hästsmanna högt upp. Och här ute rog jag vet. Ja. Så ute vi så små vatten. Det var nog vatten på en hus. Ja. Och får man av det. På en hus. Det lappar vi ut där och vi själva hus. Så ja. Det var så kom det två hus. Kasta samman och snurra på. Ja. Ja. Det var en sommar. Ja. Då tog det små båtar när man av Christmas. Och så drar det inte alla halkorna. Så. Inte alla halkorna till första November, ja. Första november, ja. Ta för det jag var 6 månader. Och ta för det jag tar med någon alla vet inte jag. Lyckas rätt till Christmas. Så. Ja. Eller sånt där stora på så vad händer så kort så har det men det var inte så. Och då man affär. Ja. Ja. Det kan hända så kort så har det och ta för några här och världen. Ta för det att det och ta man affär. Så. Ja, det var. Men det vanliga är så vid 6 månader. Ja. Det var det vanliga. Och här får tiden så är det bara ute vid. Ta jag var kom mer av. Ja. Det är bara det ganska. Ja. Ja. Kväll var det lajen av Chalambaman. Eller kväll var lajen. Så jag var bort ut ur Johannes och bort ut ur näven och bort ut. Det var inte som fjäulen bra hjälp. Och så. Ja. Och Johannes och Ivrinne, vi hade vänner något som en fjäul. Och då det var något som något barn låg sig ut. Så var det. Så. Spont ut. Men längt ut. Det var väl så att han skulle räcka trutja timmar ut den. Ja. Trutja timmar. Och Johannes. Ja. Och ut det här. Och ta väl helst staka trutja timmar. Och räcka ut det här. Ja. Men tiden tar du så en bestämda laje för lambamän? Ja, tar jag ut så. Ja. Och gott men tar kommit han inte så betydligt stora lambalöjna ta. No. Tar jag ut sin dress där ju det. Och så är det män? Och lite vid sinkar. Ja. Tar kommer nog när till lambalöjna. No. Och den här inne jag sjön, ojsen jag ute, ja. Det var alla som samma loj. Så tar man så där och tar ojsen naka sumare, lite sinkar. Så. Tar jag ojsen naka sumare, in lampa med det. Ja. Och några för lambamän var så gödemän? Så var gödemän, ja. Och så var det sinkar, några var tøyd. Ja. Och så klaxsinkar, några lårsinkar. Så. Sen var det så naka bondloj sig ut. Och det där var kvar bygden så. Så. Ja. Det var. Och
spänter på att ruivata näka tullia tai ei var jonkun aina. Ja, det också. Ja, det var upp. Ja. Vi trinnu nokso näin kviutereutoa. Vi Arnberg. Ja. Ja, just. Det kan väl minnas då jag giftest. Han ei kommit av Toftun, Leo Salsnäs, hon är mycket. Hon var gått Johan Salsnäs. Krauts Petersson, han var bortgännare. Ja. Hon var yngsta syster. Vi var att lampa så ville väva bojen ur Tofta, lite stod jag Tofta. Jo, ja. Ja. Ja, tähän minässä Johan Jakava se tjäptä, kun taas kopi Ja. Det var så dåligt att behöva till bättre. Och Göteman kom så nära och ta stora lampalojna. Ta han till lampan var så utdragen. Han var gruvlig för härman att det ska döja när det håll bort till mittlen. Och det var en våjsen så att ta tåget och rinnar in. Och den jobbar med stora och lauratorer. Ja. Ja, tol kom taas suura grinnar och tol runt och näikväärä grinnan nättää. Ja. Och att luiti vuosi runt framan unta. Så. Ja. No. Ja. Så rådet eisen når det hav. Tol rådet når det hav, ja, det var där regva. Det var ung. Ja. Når det hav, det var gå luidjender av här så var det når det hav. Det var borsta längt där regva. Det är halvfint. Längt var det regva ut det hav här, men når det hav, det var där jag var omtrent 3. Ja. Några halvlojna, några höjd. Vieres Meije och Kolonas Fjalli och Daniels Meije och här. Det var en länke över det. Kallsågen var det var kommit sak vad kallsågen skulle vara 12 fjärdingar, men de metade nog inte så längt nu. Nej. No. Kun vähänkin kaltoisin neuvojolkin, hän ottuu kun hävit. Ja. No vi tuttusjoulukana maalion kost. Tuttusjoulukana. Så. Ja. Tuttusjoulukas. Ja. Ja. Och lampan hon är huudafjoulan knapp huida. Huudafjoulan hon har loppningarna aldrig. Och så av Johan Hedsi och några klack, några galven. Det kan nog inte vara män i huudafjoulan, 6 fjoulan. Huida 6, så tog 20. Ja. Och kallsågen tog så 20. Ja. Så 20. Ja. Och ur kapplon och utav vår lojna. Det var vårt där vara så längt som kallsåg. Och så är det tuttusjoulan björn. Alla tog ju. Ja. Det var det. Det var så vi 8 manna färden som hade på. Ja, det var 8 manna. Och till var vi eisen. Ja, jag var nästra färgerna med vi. Nästra färgerna. Han var det här om det var ofta näkofisk och så det var gommelsåken att fisken skulle komma och några här om man kunde komma sån i sjöarvar. Så. Ja. Ja. Det sätter en lojn och fadlade västfadlade där och det var ojasort. Och så sätter in efter och morgonen ta fiskar för långt. Så, ja. Ja, så knappt kom fisken kom. Ja. Men ta låg ju inte av fartöjna som runt utanför vår. Det var inte nöj. Det var inte. Det var inte så nu. Nej. Nu var alla nu var underhållet när jag var loj. Nej. Då fånga fisk här långt. Nej. Men till fick vi alltså någon fisk av lambalajnen. Och ja, vi fick också väl och kort. Så. Ja, också väl. Det är innan läsjävnen och öjsen i uttalet.
Ois niuttalee. Fengu bara vähällä fisk. Ja. Hva gjør du i fisken? Fisken, han avrådde dagleiru. Til kvann? Christian Agleiru. Han Christian handelsmaur. Han har handel sjálfur? Han handelsjálfur, ja. Det var ikke uthandel? Nei, jeg hadde han ikke handelen sjálfur. Så. Ja, han fortalte mer om det her. Att innanför då måste bära fisken av backan och lugna tormarsback. Ja. Lugna tormarsback. De måste bära den alla den där väg. Her i Nuai? I Nuai. Ja. Ja. Det var på Lauro. Hva satt inn til det? Jag tänkte att det helt inte mer än det. Så vi måste bära fisken och lampa och till gnälpa. Det trodde jag att det är 4-5 fiskeläge. Ja. Det är några fjäringar, länk fjäringar. Ja. Det är många fjäringar av stångelampa ut till gnälpa. Utan smantla där. Ja. Og han var borren? Han var ute i Leipöj. Ja. Och han vill vara bättre än 100 pund och det är helt inte vara tunga bil, rättligt. Så. Nej. Ja. Nej. 100 pund, 200 pund. Ja. Och det har munt nog närmast 200 pund kvar. Först, ja. Då var det rastjemän, Ja. då var jag här och så pappet och var det. Och blev rastjemän, annars var tilltiden av era städer. Så. Ja. Din pruseren? Pruseren låg om helst hos 4 öre. Ja. Pund. Ja. Ja. Torsker. Ja. Och hos 3 småskren. Så. Ja. Utan ofta få något som var långt och med kort. Men hon är torskarprus. Så. Ja. Ja. Hon kostade ganska. Ja. Ja. Jag tar inte bekvämt ta som nu. Nu blir det så att jag ber av fisk. Du kan ha köjdas. Ja. Tina har nevnt til seg badarna som du høtte i Lamba. Hva er det eneste bada Lamba men høtte? En annan jag hade en båt. Ja. Han sa innast i glidvabbel, innast i gården, innast i glidvabbel. Ja. Han brukte till affärer grint, vi tar i grint av och man har lite vik, Hvordan er det plass her som badaren stod? kostens ratt. Så. Ja. Og hvordan store badet var det? Då tar man Det det. var det man affär. Ja. Och så höfter han till, han berocknade till affärer, där det var Astagänge var Geneset. Ja. Så var som regel fotobaterna kort. Så til Drago. Vi tar det. Ja. Och då toppade det. Ja. Och vi visste att det var fina serverat, det följde det Hammar. samman. Ja. Vi var fina serverat. Ja. Men det var mindre vært Och ofta. toppade det var myndliga, ja. Ja. Og så i grind. Och så grind, ja. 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 Det var också grinter, så att det var lite vik. Ja. Jag hade att det var han är 14 år. 14. Det var inte han aldrig. Då inte grindavis. Så. Nej. 14-15 år. Ja. Ja. Og minnes til sånn at første grindene din var jo i? Ja, det minns du alltid. Papper ofta i Västersund. Och jag bor i här. Det blev inga bor i här. Och
Jag kom hem att jag var knapplig utan Johannes, knapplig. Mun fjorden gröt utan Johannes. Östersuin, Östavin lampa. Ja. Itse luin, det var Östersuin. Och så var det hem till Gonkon. Och då jag var kommen hem, näka längt hem. Vi gick upp i Älva hemma. Då kom sån grötebåtar utan Luis. Utan Luis. Så jag hade tagit trutser. Båtbåtar. Ja. Manna i båtar som följde däck. Det var så otroligt att rita kvar de inte färdigt med dessa båtar. Jag hade tomt att få kasta med ut. Och då jag hade velat få ett bil med att kasta med. Så på något lån till mig så gick jag till lampan. Då jag kom till Ockar och tar någonting in. Mamma var hyresnålet. Marie och Peter och så Joyce. Och så kom mamma ut. Hon är nog samma kom. Och så spelade jag på en papir. Och sedan med grönt. Och jag var bara sansalös från Bergås. Ja. Ja. Jag vill inte vara vid. Och hon säger korta. Så. Korta nog. Täällä ei ja täällä ei spetti. Och så fällde jag bäg. Till gång. Till soldater. Ja. Och det var 2 ton till här och nu fick jag fiska och nu fick jag land och när fiskade jag upp till att det var där jag och Jan Hemström och Bur. Det var där att komma före hon Skaravjur. Ja. Jag är ute och kom på den. Och så kom det lite skala. Och ta några näkor låta vi inte begynnt. Några näkor låta vi inte. Ja. Och så täckte jag näcken här. Kom folk till det var en grikva som låg samman satt det kan man inte verkligen. Det hjälpte mig på i färg. Jag säger ett för grejt. Så var det sånt som mål. Så. I höjdstigen följt här nära vid. Nej. Och så gick det var ett selaträd. Den har ett helt rutta gänk. Ja. Nog så drutt. Ja. Ja. Rutta gänk. Och då jag kom selaträd så kom jag till ett hus här när kottade bygden. Här så var med oss. Han var med på det fält. Jag säger för grint. Norrsson. Ja. Ska se din tät att tiden skulle inte svära med våld. Selaträdingar kom efter. Grinten är väl still för en morgon. No. Ja. Selaträdingar kom efter. Våld och så släppade in båten vid dörren. Ja. Ja. Men detta var genstinkor. Jag får bara bo innan mig. Ja. No, jag säger att jag gör det inte att det bara bo i ett tåg. No. Och så får det till gång. Norr. Ja. Och så var till norr. Och då jag var kommit norr mot den här här sant och allt och kallat. Då begynte det. Och det blev alldeles grovast som jag har varit gjort nästan. Ja. Ja. Ja, det var post och det blev mist också. Det blev mist klockan 5 på lampan. Och det var en Stökvik och så att det blev mist. Det är 5 veckor från Luleåmar i Mässu och till Mykärnes. Det är 5 veckor. Ja. Utan mittast av Toino. Det var det Stökvik. Ja, det var att det var smått.
Premiaat. Ja. Het smal, Jimbralom. Ik stond bij Jimbralom heen. Ja. Je hebt heel zo blij mist, tot daar echt naar je. Ik heb voor het verder te rijden. Ja. Ik hoorde de baas daar, zoals heel te nog het zoen te doen. Ik was toen er heel bang voor. Heel lang maar baat. Maar ik laat het weer. Toen ik kom, dan ga ik naar doen. Ja, toen ik kom, dan ga naar doen, weggaan is. Toen kom ik naar het dijk. Slap je weer om. Nou. Toen ga maar voor mijn weg, maar heel dijk. Zo. Så det hängde med bergfjorden och vita på järven. Just har slaktat det på dem här. Nou. Men ta han långt och ta blir så borsta stora raj. Ja. Att jag måste vassa det ska de hållören. Jag Ja. vassa. Så måste raj. Och ta var helt och ta sträma och såna gås ner. Det var inte man klarat. För de måste raj. Ja. Så jag fattade så för det. Äntligen var det där och Eva kom något öra. Jag var inte skvatt klockan och jag har varit 20 minuter och höll inte arbetsam ord på mig. Jag höll inte där, jag var inte skvatt klockan och jag gick inte här, det var inte. Ja. Och den första med jag blev träffat, det var Jens Christian och Topp. Och sen spårte så ett lambamån och nu han säger till att lambamen var en jävla och han skulle följa mig in här. Nou. Ja. Och så kom ju pappa var här och isen i så vitt det var. Ja. Han var åt på babsa och Ja. han var kolon. Så mycket var runt där. Ja. Och så kom Sussleman var här. Han, och så ordnade han ta affärer, båten skulle ligga ut i Trimor i av. Båten var väl förfärligt ned. Så. Ja. Och ta här, vi på varmt ur håsen så. Det var allt. Ja. Ja. Och så har jag lagt upp en ivrig och Anton, inte det här var kom. Detta var en 2 timmar för Kutsevär. I var fjord. Ja. Ja, och lite här. Tror jag det av vatten, nej, det var en lycka av vatten. Så plöjde detta för en lys. Tvart ser man upp vatten, det kom från landet. Och ropar att grinten är dig. Ta grinten fram, ta en kom fem på land, alltså själv och strämnesöjr. Och så torrog jag land i strämnesöjr. Och ta var en nära vata som var här tatsjågen. Och ta upp grip och så skårt av hållt så där. Så var det knappt. Det var nära och 5 skväl, det var allt. Så. Och det var första vägen i så grintavlis. Ja. Då var det ju en fyrsta. Jag minns inte, jag vill skita och lite. Första vintan år. Kommer nekva annars nekva grinter här tikkara läger estan 4 tida då? Nej, hur långa grint. Det är västan höjde, här kom grinter 8. Ja. Och torrblad här här grint. Ja. Vi alla det var några trotjavärna med grint här Västervaven där var långt. Ja, så. Så grinter tog så var det undanvärna. Så. Och nattvärdar och när han stod där ner, jag var tyst och jag och tagit var det utkyrkjen. Då kom jag kom på ena gärden, det var färg. Taglade jag Kurberg, ja. Och så var taget in Västervaven, taglade jag Så. Kurberg. Ja. Och det som var svära i Gassendal. Och här blev det glädja sträntor. Så. Och så sträntorn i halv sådavira. No. Och glädja sådavisen att det var. Ja. Ja. Och så blev de skadade så kipade så han är visst här gått men var öjsen. Några gått män åt
Och tutsmanna för sig var unkuta kallada kvänkään. Tuolla var ofta flöjdefirvessä vaunugrind. Då är inte mer det. Man tar att stanna en gata. Så. Att in i Kibanes. Ja. Då är det nästan så där. Nå, men tillfället så grindrumligt. Lampamänner. Ja. Ända vägen. Ja, så var nästan grind. Så var tolv. Och så blev jag låna väg. Det var inte väg. Och en annan lampa var ösen, han jägva. Han kom ösen väg. Ja. Och så var det nästan, det var skolan och en son han sa att 12 år ösen. Ja, och så blev det där vid fyra. Vid fyra, ja. Minns inte på 8 år, det minns inte till. Och så var det bara fyra av näsen. Jörgen var nog vid, alltid. Jörgen Bergberg. Så. Ja. Ja. Ja, och så när lojaren tar kommer väster, tar out av vinden i omvärlden. Så han tar ett spinjar in. Nej. Då var det kvar vatten här. Tog out, hade nog om och så. Här ut. Ja. Men så när lojaren där han hade kastat till kast. Och han är omkat och kastat upp till vårt kom så när till grinden. Ta käva i grinden och hon blev äckliga långt junter. Och ta en takom upp att den tar verkligen många suttjan upp mot sorot. Ta skumt över. Och ta slutta vatt i båten. Aktra räck. Jag hade vid hade strömt alla vägen hela väster. Men ta något för det var anstråd. Ja. Sora. Ja, vi låta land i havnen. Så springer våra doktor vid Peringere, där minns vi alltid. Och vi slog på så i båten med såspring. No. Illa måtte vi gintja och nese och till lampan. Det var så längt och jag blev med. Ja. Ja. Har ni råd ut ärastännen? Jo. Det var onkel, det var ett som kom ner. Det var jonda för det och gjort. Och vårstod. Så var jag var i Migladal, men ta han det värd om en 18 år, 16-18 år. Så. Ja. Och så var jag var i Lörvud. Hur blev det till att ni får till det plåsene? Det var sådana till att Torrbau utreda män. Torr kom ut i Österådna, vi utreda män. Tog inte hade sin man till båt. No. Då var det på lite manna. Ja. Jag har ju två sesser i båten. Jag har inte någon oilman. Nu måste skaffa mannaträ. Ja. Jag har ju trott jag sesser i båten. Jag har inte någon oilman. Nu måste skaffa två mannaträ. Ja. Så båten för lägger vi ut. Ja. Och så har var det här. Ja. Min var Johan Migladal kom ut till pappa. Så. Ja. Falken var 16 och 16, kanske 16. Mitt tid. Ja. Ja. Och så var det. Vi var fyra där var vi något Migladal. Fyra aregor med Migladal. Så. Ja. Så var Peter Christian Inger, han var borta. Han som Peter Inger. Och jag Magnus Ritevolk som sådan farbror vår syssna var och en annan lampa som var Christian. Ja. Vi fyra var mot Migladal det var. No. Ja. Och hade jag trott till båtar ut. Jag näst båten var den fjäll. Var den fjäll. Sen trott till båtar ut Migladal. Näst båten var den fjäll. Det var en båt som var som det kallade Aulusbåt. Så. Ja. Och Christian var en som det kallade Sunnarnabåten. Och jag Magnus Ritevolk. Han var ju samma båten som mig.
Mitä kun sanoo vaan. Ja. Ja. Mitä ottaa aina tröjan neutraat hevus? Ja. Tää on aina täin, selviä. Kustaan? Tällä on sorillyä näkyventur. Niin hakevat runtuun klockan tuina on oraun. Tavallisesti trää loinna. Han tror. Man tar kommer land, vi kommer in Västamerikap. Då kom land. Då tätä var svåra affärer för kattlen och de kastade en fotopar. Lagt baten så gick jag. Vi hade 20 par, 20 dödskarpar. Ja. Ja. Och så var det forskjelliga många sommarhiltar besett affärer och kasta skydepart och färra för kattlen. Itla måste du lägga västan för kattsåt när det stora gav. Ja. Och tävla i tid. Och lägga västan för kattsåt. Och ta var en storm mot landsmynd. En rättestorm, jordkantstorm. Och tävlade jag utav höjden till. Jag kan minnas alkoon sun mikellä haus. Tuolla vintern sun näikkurana fittalu tätä droi saadunolta. Nolla. Droi. Vunts fram. Så. Ja. Och täällä kom sulla lujan mamma tava tää och ta lust. Sulla lujan mamma. Men ta var näin kun vaata som att käy här. Ja saan katsoa näitä nottuna. Vain siinä taas paataan ne klaksvitsinkar. Och alltid här paatar ei ois nu reuha. Ja saan katsoa. Ja. Och ta måtte lite en två timmar alltid inte vunnen kalven. Ta var suuri, inte vunnit. Mutta lite 2 timmar inte suurit spekt. Ja. Och tala innan i vinter. Tavla stycke. Då där kom. Och var blev en landring i atten. Och torrte så inte något till husar. Sätter så uppa syra där. Ja. Sätter så uppa syra där. Så. Ja. Tuossa sai mä on täällä nettokoulu. Ilman satkua klokkaa ja täällä on millään. Mutta vielä on fuida haltia. Semmun tähän. Ja. Tässä on lähtää kenkä siinä täällä millään. Te lenkoveivut. Täällä on vielä aina. Hän ottaa fjäurinkaan. Så. Sillä pratui. Se ei kusia. Täällä on lähtää kenkä toinen ei reu. On tuolta santaus siellä.